stiger. Ja, som fan. Shit. Jaha, då var han på väg upp till himlen här då. Ja. Eller jag vänder där sen, men på höger sida så har vi... Ja, där borta. Rätt fräckt va? Shit som fan. När släppte vi linan då? Ja, när vi är framme Vid bilen? det är Da Vinci, det är den som drar in. Ja, jo. Det skulle du kunna få göra sen. Du ser det där tunna snöret som är där. Ja. Ja, jag kan säga till när du ska dra ur slinten, men han kommer att släppa. Det är bara att dra här. Ja, det är när vi är rakt ovanför honom. Hej, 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 hej. Nu kan du dra bara. Okej. Så. Kostnar det? Ja, jag tror det inte finns någonting kvar. Det är inte det? Nej. Då då? Yeah. Ja, det drar den där bara. Så, släpp den bara. Woho! Nu ska jag vända runt.